Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och nu är jag återigen ute på vägarna i Sverige. Jag har haft en dag hemma där jag har tagit det lugnt bara och varit i stallet. Och sen nu idag så är jag ute igen on the road. Nej, jag måste flytta kameran. Idag är det i alla fall onsdag. Klockan är just nu 11:15. Jag har suttit i bilen sen runt 9-tiden. För att jag är nu nämligen iväg, eller jag är på väg till Göteborg. För att imorgon, det är därför jag åker hit, alltså imorgon så har jag ett möte i Göteborg. Jag är så taggad. För att det här är då för mitt projekt som jag håller på med just nu. Om ni kanske har missat det, jag vet inte, men jag har sagt det och nämnt det, att jag håller på med ett projekt som jag är så taggad, så att det här ska bli så kul. Och jag ska nu idag åka till mina föräldrar och så ska jag sova där i natt för att sen imorgon åka till tillbaka till Göteborg, mötet, och sen åka hem igen till Karlskrona. Så det här ska bli så himla roligt. Jag tänkte att ni kan få hänga med. Det ska bli kul att träffa mina föräldrar och min syster igen och träffa våran hund som familjen har. Jag sitter i alla fall här. Jag börjar väl närma mig, ska se. Ja, jag är förbi Halmstad. Eller jag är nu i Halmstad, ser jag. Okej, så jag tänker att jag ska gå på toa i Varberg. För jag kan klara mig lite till. Jag älskar att man måste så här räkna in så här, okej, när behöver jag gå på toa? Vart kan jag göra det? Det är liksom liten blåsa livet. Men jag tycker ändå att det är kul liksom, för att nu har verkligen jobbet dratt igång rejält. Som man över liksom och back to work, och det är kul ändå med en sån här rivstart med mycket att göra. Det har man ändå längtat efter, för att det är ju så, alltså under sommaren är det väldigt lugnt i och med att folk har semester. Carl, han tog andra sprutan av vaccin igår och han ligger hemma och mår piss. Det är lite lustigt, alltså jag hade inga biverkningar alls, bortsett från att man var öm på stället man hade tagit sprutan, men det är ju vanligt för när man tar vaccin liksom. Men jag blev ju inte sjuk eller så. Men det blev kalleponken. Så att han har tydligen jätteont i kroppen och ont i huvudet, stackarn. Och grejen är att han ska ju börja jobba imorgon. Han går ju på imorgon och kommer hem på måndag, torsdag till måndag alltså. Så jag hoppas att det har gått över då. Och hängde med Ida
Vi ses där i några timmar. Sen så käkar vi donken. Åh, vad gott. Och sen så när vi kom tillbaka hem till dem då, så kollar vi på ett avsnitt av Sveriges mästerkock VIP tillsammans. Åt lite chips och daimtårta, för min mamma fyller år i helgen. Så det var väldigt trevligt. Jag sov som en stock. Alltså jag sov på soffan, och det är liksom inte det bekvämaste i världen liksom. Men alltså jag slocknade så fort, vilket förklarar nu ska vi se vad som händer. Och jag somnade verkligen så fort, alltså jag bara slocknade så fort jag la mig ner och blundade liksom, för jag, jag var trött uppe i barnen. Det är mycket fram och tillbaka nu, mycket bil och sådär. Men jag ser i alla fall jättemycket fram emot idag. Jag kommer ju tyvärr inte kunna filma så mycket där, med tanke på att ja, det kommer ju avslöja allting. Men bra kommer det bli, det är en sak som är säkert. Korv, dricka, Peg och Pennys podd, älskar den, en av mina absoluta favoriter som jag aldrig någonsin tröttnar på. Klockan är 11.40 och nu tar jag och jag ska se, jag ska nog ställa mig och äta min korv först. Och sen ska vi åka, den sista biten är typ alltså 10 minuter max. Klockan blivit 4:15 och jag sitter nu i bilen igen. Mötet är klart. Jag ska ta helt enkelt och börja bege mig hemåt nu. Men nu håller jag på och kör mitt i Göteborg, och det är rusning trafik för alla slutar. Så att jag ska ut från Göteborg, hitta en bensinmack, gå på toa och byta om till något mer bekvämt. Och sen ska jag åka till något matställe på vägen, så jag köper med mig mat. Och sen ska jag sitta här i 4 timmar hem. Men det har verkligen gått jättebra på det här mötet. Alltså så roligt, så alltså, mycket inspiration som poppar i huvudet. Och ja, det kommer bli så bra detta. Ja, skitkul. Smink, schamponera håret. Åh, det ska bli så skönt att man är så här helt ren. Och så kan jag bara lägga mig i sängen sen, eller lägga mig i soffan. Det beror på om jag blir död trött efter det här, att jag typ däckar. Det märker vi. Men trött är jag oavsett. Men klockan är nu 8:30 och jag kom precis hem. Och pojkarna är glada nu. De har bara varit ensam hemma nu några timmar, för jag och Carl, vi bytte av varandra. Han var ju hemma och så åkte han till jobbet, och så har de varit själva några timmar och nu kommer jag hem. Så det är ingen konstigheter. Eller hur, grabbar? Alltså jag har saknat dem. Alltså, nu är, alltså jag åkte för 17 igår och jag har saknat dem skitmycket. Ni är så söta. Alltså ja, jag fattar inte hur man inte kan gilla katter. Alltså Nej, då är man på min blacklist. Nej. Åh, vad skönt det ska bli att ta en dusch. Byta till helt rena kläder. För de har man ju liksom suttit i bilen 8 timmar sammanlagt liksom.
taggad. Bästa känslan någonsin. Att få lägga sig i sitt egna säng. Eller hur, grabbar? Vår säng. Kom. Och jag ska sova ut imorgon. Jag ska inte sätta en klocka, för det har jag gjort nog på det senaste. Vakna tidigt. Köra bil. Det har varit en rolig trip i alla fall. Och jag hoppas att ni tyckte det var roligt att hänga med. Även om jag inte kunde filma supermycket. Jag hoppas att ni tyckte om det ändå. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!